En av de hårda killarna som faktiskt har varit med på varenda tennispass hittills den här säsongen, det är Alexander Floberg. Jag tror vi är uppe i 12-13 pass. Hur känner du hittills? Jag tycker på bra hittills. Det är gott att träna, så det nu har vi då ett fotbollspass och så har vi ett typ sån här cirkelträningspass och ett löppass. Vad säger du om de tre? Jag tycker det är en bra mix. Både styrka och kondition och känna på boll. Det är perfekt. Det var det saknades lite förra säsongen när vi hade bättre, tyckte jag, att det inte var någon löpträning eller någon ren sån styrketräning, så jag tyckte det var. Vad känner du att du har utvecklats speciellt själv? Hittills vet jag inte om jag har utvecklats så mycket. Kondition och styrka, det bygger man inte upp på 13 pass eller något, men det är lite bättre har det blivit, så det är bara att köra på. Jag känner lite så här att det är de här fotbollspassen som vi gör nu idag som är lite grann moroten hela tiden. De här andra två passen är inte så jätteroliga. Vad känner du? Det är helt klart så är det så, för det är de här passen som drar mest som på träningar. Och bäst fart tycker jag personligen. Det är lite blandat så på de två övriga, men denna är det alltid mycket folk och bra fart, så det är helt klart det är morot att vara här. Hur länge kommer du hålla din svit intakt för då? Tills jag blir sjuk eller får något annat hinder, så kör vi på.